Vi är faktiskt framme vid att vi ska starta vår inspelning. Vi har nu i ett antal delar här tittat på hur vi förbereder inspelningen. Och då ska man ju tänka på att om man tycker att det här verkar krabbigt, att det här gör man ju inte varje gång. Utan jag bygger ju, som jag började med att säga, olika scensamlingar där jag bygger min setup liksom, som jag kommer använda vid alla tillfällen kanske. Kanske är det så att jag använder samma sådana här setups, samma scensamling vid alla mina inspelningar som jag gör i juridiken och sen så använder jag en annan scensamling för alla mina inspelningar som jag gör om digitala verktyg eller någonting annat, vad det kan vara. Och då behöver jag ju bara bygga dem en gång och sen så har jag ju dem på plats. Jag kan såklart justera småsaker inför varje gång om jag vill, men jag har ju min grunduppställning som jag liksom kan använda om och om igen. Så nu är vi framme vid att vi ska spela in det som händer. Och jag vet inte riktigt om jag, men jag tror faktiskt jag testar. Det kan vara så att det ställer till någonting med att jag spelar in två olika saker här nu i två olika program. Men det får vara så. Jag kanske vill synas i bild där lite grann så. Det är inte svårare än att jag trycker på att börja spela in här faktiskt. Börja strömma kanske jag pratar om ett annat tillfälle. Det är när man liveströmmar kan man göra på YouTube till exempel. Men nu håller vi på att prata om att spela in saker så då gör vi det. Så jag börjar med att spela in och då ser ni att den är igång. Det är en liten rec-symbol här nere. Vi ser tiden som går och nu har den ändrats till istället för börja spela in så står det sluta spela in. Trycker jag på sluta spela in så stoppar inspelningen och då skapas min filmfil. Så då är den inspelningen färdig. Det kan ju vara så att jag tänker att den här paussymbolen här kan faktiskt vara väldigt bra att använda om jag ska växla mellan olika scener eller om jag vill använda det där studioläget och göra någon inställning. Och, ja, helt enkelt jag tycker att det är någonting jag behöver förbereda innan jag går vidare i min inspelning. Och jag tycker ju inte att man ska lägga massa tid på efterarbete med klippning och hit och dit, utan man ska göra sin film så färdig den bara kan vara i inspelningsläget. För som sagt var den sämsta inspelningen är ju den som aldrig blir av och håller vi på att vara perfektionister och tänka att allting ska flyta på och det ska inte vara några pauser eller någonting sånt där, då kommer vi bara, det kommer inte bli av någonting till slut. Så jag brukar göra så här att kommer jag på att jag behöver göra en justering, en ändring i min inspelning på något sätt, någon scen som jag behöver ändra eller så, då trycker jag på paus. Och då ser ni här nere att den har ändrat nu till en paussymbol och att tiden har stoppat och så står det också. Den är pausad här. Och sen så gör jag då min justering och sen så trycker jag på paussymbolen igen och då återupptas inspelningen. Och så har jag då bytt min scen utan att mina tittare behövde se att jag höll på att krabba med någonting. Och när jag känner mig redo och färdig så trycker jag på sluta spela in. Och där var min filmfil skapad. Och den är faktiskt klar. Jag behöver inte hantera den på något sätt utan jag valde att spela in den som en MP4-fil vilket gör att den är färdig att publicera på YouTube, på Drive, var du än vill att den ska publiceras. Vilket är ganska smidigt för att man slipper massa efterarbete. Man kan såklart spela in i andra filformat som gör att man kan använda det på ett kanske smidigare sätt, inte vet jag, i olika redigeringsprogram och sånt där. Det är andra som kan sånt mycket, mycket bättre. Rättare sagt, jag kan nästan inte det alls. Jag kan lära mig om ni vill, höll jag på att säga, om det är någon som skulle vilja ha hjälp med det så får jag, men annars så kan inte jag det, utan jag gör alltid så här att jag förbereder mina inspelningar, sen spelar jag in dem och det är som det är, det blir som det blir och försöker att inte vara perfektionist i det jag gör för då vet jag att det inte blir gjort. Och istället nöjer mig med att nu är filmfilen klar och redo att publicera. Och då blir det gjort, liksom. Då tar det inte för lång tid. Och jag har också ställt in innan, det visade jag ju var den ska hamna, så att nu går jag helt enkelt bara till det ställe där den filmfilen har landat och sen så väljer jag då mitt uppladdnings, kan visa här i guiden här nu, sista steget, just nu i alla fall, det kanske jag ändrar vid ett senare tillfälle, så är nästa steg att jag ska publicera filmen. Det gör jag inte i den här inspelningsserien utan
Nu nöjer jag mig med att jag faktiskt är i inspelande stund i alla fall färdig med det som jag tänkte säga om OBS-studio. Grunderna för att göra en inspelning med fokus på skärminspelning. Alltså att spela in det som händer på skärmen. I separata delar så kommer jag också prata om att använda det här som en studioprogramvara för att ha kanske olika fysiska rum i rummet där jag har olika kameror för olika saker och växla mellan i samma inspelning. Men fokus här har varit att lära sig grunderna för att bygga sin första scen. Grunderna för hur man kan tänka under själva inspelningen, inställningarna och avslutningsvis genomföra själva inspelningen. Tack för visat intresse nu, hörni.